42-48 är här Ingrid simmar 120 meter parallell med den rätlinjiga stranden. Så om vi säger så här. Finns här är strand. Så. Så. Här är stranden. Här är vattnet nu då. Här är vattnet. Så. Hon skulle simma 120 så. Okay. Därefter simmar hon 50 meter vinkelrätt ut från stranden och återvänder därefter kortaste vägen. Simmar ut så. Och sen återvänder så. Det här är 120. Och sen det här är 50. Vi pratar om meter. Okej? Okay. Ingrid simmar med hastigheten 25 meter per minut. Så har vi 25. Hastigheten är 25 meter per minut. Så. Hur lång tid tar simturen? Så har vi först. Vi får räkna den här först. C. Så har vi C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 och därmed B upphöjt till 2. Så har vi C upphöjt till 2 är lika med 120 i kvadrat och därmed 50 i kvadrat. Så jag kan ta fram min räknare där. 120 i kvadrat och därmed 50 i kvadrat. Så får jag 169 med 2 nollor. 16 900. Okej, okay, C upphöjt till 2. Tar jag roten ur till båda. Så C är lika med 13. 130 meter. Så den här är 130 meter. Så total, hon simmade. Total längd. Kanske heter det. Så har vi 120, och därmed 50, och därmed 130. Så har vi 250-300 meter total. Så om hon simmade, känner ni igen kanske den här? V är lika med ST. ST är därmed T. Så vi ska räkna tiden nu. Så om vi multiplicerar båda led med T. Så har vi VT är lika med S. Sen vi dividerar vi båda led med V. Så har vi T är lika med S. Dividera med V. Vår sträcka, så tiden nu. Tid är lika med. Sträckan är 300 meter. Och hastigheten är 25 meter per minut. Frågan är hur lång tid tar simturen? Så har vi 30 dividerat med 25. Om vi tar gånger 2 så får vi 600 dividerat med 50. Jag vill multiplicera det med 2. Med 2 där också. Därför att det är enklare. Nu kan vi. 60 dividerat med 2 är lika med 12. Det här är minuter nu. Det här är 12 minuter. Så. Det tog 12 minuter.